Vart har du lagt sugen? Sugen i jackan, jag tar en av dig. Får du så. Men det var ta. Är inte de grejerna där då? Nej, men de är slut. Det var sugen för en år. Du kan ta mycket det vill. Jävla, tack för lovmusiken i alla fall, måste jag säga. Ja, men kan jag inte spela med, vi bröder? Vi har ju fest här. Fan. Snälla, tittar inte på tv nu. Var det brudarna då? OLV. Då är det för att du älskar en. Hora. För oss bier. Usch. Nästa. Alltså, jag är så glad att bli bra så jag vet, jag kan knappt gå. Ja, men spela med musik, jag spräckte en platta till. Jag spräckte fem plattor här. Undvik och trampa på här. Alltså, försök inte gå med hälarna på ett This is Big Bro Vals taking over the show. De är helt sjuka nu, vi är fan vad jag älskar dem. De kommer vara där varje fest. Och det är så skönt! Min life! Ett, två, tre. Va? Ett, två, tre. Big Brother. De är kung nu. De är inte dåliga. Jag tror att det vore dansstävling här ikväll. Jag räddar ju på! Jag kan köra bakåt nu. Alla öl in, all öl och grejs in. Den är inte stängd, så han måste säga det, annars får han flytta till Luleå. Ta den där. Ta in några rangar. Nej, Jonka tränar. Har vi tagit in det vi ska eller? Nej, åh, fysik! Får jag inte röka? Nej. Han har inte druckit mycket loranga idag. Mycket. Han har inte druckit mycket loranga. Hej, vart är den här? Han är här, när jag ligger. Två fulla. Han dricker bara. Han dricker bara skål. Nej, han dricker bara skål. Spena, spena. Spela åt. Vänta. Oj, jag kan det. Där ska vi den här. Nej, det där, den är ändå det där som. Mina flickor. Har ni tigitera lite tigitera? Ja, nu kan jag gå. Har ni tigitera? Har ni tigitera? Har ni tigitera?